Okej, nu ska vi spela några syntriff som ligger på Billie Jean. Det första delen är på brua. Det som vi nettopp spelade på. Be careful what you do. Go, don't go around breaking young girls' heart. Och så vidare. Jag ska spela på vänster hörna. Bossen så också den med. Så ska jag spela det som är riffet. Det första riffet går sån här. Då spelade jag. Mama always told me, be careful when you come downtown. Känner jag inte. Och så ska vi spela helt uppe här. Och så uppe här. Så hvis jeg spiller brua, så er det sånn her. 1, 2, 3, 4. Sorry.